När jag var 5 år, då försökte jag för första gången borra hål i mörkret. Det var en sån mörk och kul en höstkväll. Jag befann mig i köket och tittade ut genom köksfönstret och sa för mig själv ungefär: nu är det kväll, nu blir det mörkt. Är du ängslig? Frågade min mamma. Hon hade läst situationen alldeles rätt. Vi hade fått en känsla som jag aldrig hade upplevt tidigare. Den här känslan 5 före rädsla. Det hjälpte mig att sätta ord på min upplevelse. Men när jag kom ut så märkte jag att det var inte lika mörkt i mörkret som det var när jag stod inne och tittade ut på mörkret genom fönstret. Jag kunde urskilja huset, kunde urskilja buskar och träd. Jag kunde se lite av vägen framför mig. Och när jag ännu tände ficklampan så kunde jag se både stenar och vattenpölar på vägen där jag gick. Och det här var en alldeles så här ny känsla för mig, att mörkret inte var oövervinneligt, utan det fanns nyanser där också. Jag kunde upptäcka saker där. Jag tänker på ett bibelord: ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Det var upplevelsen jag hade med den lilla ficklampan. Eller om man spelar moderna dataspel som Civilization och andra spel, så får man också samma känsla. När man står stilla så är terrängen omkring en alldeles kompakt, mörk, ser ingenting. Men så fort man sätter sig i rörelse så börjar också marken synas under fötterna. Det är så det är att leva. Det är så det känns att leva. När man ser några steg framför sig, men man ser aldrig hela livet en så klar, kristallklar belysning, som till exempel på fotbollsmatchen där hela planen är belyst, så är det inte att leva. Att leva är att se en liten bit i gången och ändå våga ta steget. Jesus talar om sig själv som ljuset. Han säger: jag är världens ljus. Vad gör han? Jo, Jesus avslöjar det som finns i mörkret. Han säger: i mörkret är förljugenhet. Det som finns i mörkret, det är inte sant. Det är inte det vi ska ta fasta på. Och så avslöjar han maktmissbruk hos ledarskapet. Både det religiösa ledarskapet och det politiska ledarskapet. Han avslöjar människors attityder. Han säger: ni är hycklare, ni som tror att ni är bättre än andra. Och han skräder inte med orden. Han säger: så här är det. Han säger inte hur det borde vara, utan konstaterar att så här är det. Sådana här är ni, människor. Han lyser med sanningens ljus in i människornas liv, så att människorna får se vilka de är. Och han vet också vad som finns i människan, både av ont och gott. Men han nöjer sig inte med att lysa med sanningens ljus och säga att oj vad ni är dåliga, oj vad hemska saker jag hittar i ert mörker. Utan han lyser också med nådens ljus och säger att det finns en möjlighet, det finns en chans till att göra det bättre. Det finns en möjlighet till upprättelse. Sanning och nåd. Sedan säger han till sina följare och till sina vänner: ni är världens ljus. Ni är världens ljus. Inte till en och en så här och säga: du är världens ljus eller du är världens ljus, utan ni är världens ljus. Vilken fantastisk gåva han ger. Vilket fantastiskt ansvar. Och kan man tycka, vilken otrolig börda. Men att vara med Jesus är ingen börda. Jo, det är ett ansvar och det är en gåva. Det är ett uppdrag. Det är ett sätt att leva. Ett sätt att se på livet, ett sätt att förhålla sig till varandra. Jag kommer ihåg en gång när jag träffade Nobelpristagaren Elie Wiesel. Han som hade upplevt det mörkaste av det mörka man kan uppleva som människa. Att som ung pojke leva flera år i koncentrationsläger. Och han skrev böckerna Natten, gryningen, dagen. Han skrev sin berättelse. Den fick ta plats i mänsklighetens minne som en redogörelse för hur
fruktansvärt ett lika år när ondskan härskar. Men han överlevde, och hans berättelse har överlevt som ett vittnesbörd om att mörkret aldrig får sista ordet. Ljuset segrar alltid. Och han säger till oss studerande, som när vi fick träffa honom: ni finner hoppet hos varandra. Det är någonting som vi får lära oss hela tiden. Vi blir aldrig fullärda på det här med livet. Vi behöver lära oss det. Och vi behöver lära oss att berättelser i samtiden. Och jag tänker på den kampanj som vi har fått vara med om här och lyssna till, berättelser som har kallats Me Too eller Dammen Brister eller någonting annat. Främst kvinnor och flickor som berättar om hur de har blivit utsatta för våldsövergrepp, för trakasserier, hur de inte har blivit behandlade som de människor de är. Och de har blivit utsatta för ett respektlöst handlingssätt av människor, främst män med makt och inflytande, och hur de inte har vågat hävda sig i den situationen. Och man frågar sig, vem är ansvaret? Och hela den här kampanjen visar att ansvaret och skulden ligger inte på offret, utan på förövaren. Vi flyttar liksom över skulden och skammen till den plats och till de människor där det hör hemma. Och då blir frågan, vad gör de människor med det när de upplever skuld eller skam? Vi vet att skulden är en förutsättning för upprättelse. Det är först när vi känner skuld som vi kan ta vårt ansvar. Och ibland behöver kanske skulden få lite hjälp av skammen också, så att vi faktiskt känner oss skyldiga och kan ta vårt ansvar. I den här processen så får alla uppleva, på sikt åtminstone, befrielse. Men ingen kan kräva förlåtelse av någon annan. Ingen kan säga att du måste förlåta mig. Förlåtelsen och försoningen tar sin egen tid. Den har sin smärta och den har sitt förlåt. När Jesus säger att ni är världens ljus, så tror jag faktiskt att han menar det. Jag tror att han menar att vi ska hjälpa till att göra världen lite bättre, att göra våra liv lite lättare. Och jag tänker på en erfarenhet jag hade när jag var med på Tomasmässan första gången. Där stod vi längst bak i kyrkan. Vi skulle utgöra en ljusprocession. Och vi hade fått ett litet vaxljus i händerna, men inga tändstickor. Men där, längst bak, så var det någon med ett brinnande ljus som gick fram till följande person och tände den personens ljus, som i sin tur tände följande persons ljus. Så såg jag hur ljuset vandrade från person till person, och så kom det också till mig. Och när jag fick mitt ljus tänt av den som stod bredvid, så hände någonting. Jag upplevde att ljuset hade tänts. Jag upplevde att nu hade jag också någonting att ge vidare. Så fick jag ge mitt ljus till följande person. Och där stod vi, ljusbärare, och kunde gå in i kyrkan som en ljusprocession. Och det här är ju en fantastisk symbol hur det är. Att få leva tillsammans med Jesus, han som är ljuset. Leva tillsammans med varandra i världen, vi som är världens ljus. Tända ljuset och gå ut i världen för att tjäna människor, för att göra livet lättare, lite bättre. Så låt oss tillsammans fortsätta borra hål i mörkret. Fortsätta slå på mörkret tills dagsljuset börjar flöda in igen. Jag heter Jan Hedström och jag tror på ljuset.